Ja. Ja. Ja, Max Ekman, hur går det här nu med det här skiftet här? Nu går det riktigt bra nu. Och vad är det här för en gren nu som du... Det här är skit som jag skjuter nu. Skitskytte och nagelgevär. Och vad är det som man måste tänka på då som skytt när de här lerduvorna kommer? Det är ganska snabba reaktioner som krävs. Det är just att koncentrera sig bara till sin vad heter det? Prestation. Och hur förbereder du dig? Det är bara att stänga allt bakom sig utåt. Det är bara duvarna som flyger som man ska tänka på. Ja. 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 Oh.